Syftet med terrorattentat är att injaga rädsla och allvarligt skada ett land. Varje år begås ett stort antal terrorattentat runt om i världen och sedan en tid tillbaka bedömer Säkerhetspolisen att Sverige befinner sig på en förhöjd terrorhotnivå. Det innebär att det finns en risk för terroristbrott i Sverige, även om risken för en enskild människa att råka ut för ett attentat är mycket liten. Det finns ingen i världen idag gemensam definition kring begreppet terrorism. Däremot har vi inom ramen för Europeiska unionen enats om ett innehåll i vad är terrorbrott. Ett terroristbrott är till exempel mord, dråp, misshandel, grov misshandel, allmänfarlig ödeläggelse och andra brott med ett särskilt syfte. Religiöst och politiskt motiverad terrorism utgör det största terrorhotet mot Sverige. Oavsett motiv så har det blivit vanligare att attentaten genomförs av ensamma gärningspersoner som utför dåden med enkla medel och metoder. Terrorattacker präglas av att de kommer plötsligt, utan förvarning, ett våldsamt och snabbt förlopp där man någonstans kan räkna med att ett påbörjat attentat inte avslutas förrän det avbryts av polis. Ett terrorattentat i Sverige idag skulle troligen vara med hjälp av 1 av 4 tillvägagångssätt. Antingen med hjälp av knivhugg och stickvapen eller med skjutvapen, användande av fordon som vapen eller ett användande av explosivämnen som vapen. Möjligen 1 eller 2 av tillvägagångssätten i någon sorts kombination. Historiskt sett så är det ju i princip samma typ av tillvägagångssätt nu som för 100 år sedan. Men målvalen ser lite annorlunda ut kanske därför att skyddet har ökat i vissa miljöer. Idag är det vanligare att allmänheten eller oskyddade platser blir ett mål för terrorattacker. Platser där många människor vistas samtidigt. Offentliga platser som till exempel en centralstation. I Sverige arbetar olika myndigheter och organisationer för att Sverige ska vara så tryggt som möjligt. Men samtidigt är terrorbekämpning beroende av att fler än våra myndigheter samarbetar. Även du har en viktig roll att fylla, exempelvis genom att rapportera till polisen om du hittar ett misstänkt föremål eller om du upplever tecken på våldsbejakande extremism. Och om du mot all förmodan skulle drabbas av ett attentat är det viktigt att du fattar bra beslut. Polismyndigheten och MSBs råd till allmänhet är fly, sök skydd, larma. Fly, sätt dig själv i säkerhet, lämna platsen omedelbart. Sök skydd, om du inte kan fly, sök upp en plats som du bedömer är tillräckligt säker. Larma, när du är på en säker plats, larma polisen och berätta vad som har hänt. Även om sannolikheten eller risken att drabbas av ett terrorattentat för dig som individ är låg kan konsekvenserna av ett attentat bli väldigt allvarliga. Din mentala förberedelse är din nyckel till hur du kommer att agera och reagera om det inträffar ett attentat.